Sandstrand, stort tack för att jag får komma hit med mitt lilla sköna band. Titta, här har vi Elin. Elin höll på att sätta livet till förra helgen. Jag pratade om i Alingsås. Vi var där inne vid en enorm psykhall. Och det är precis innan. Okej, Ita, vi får om 10, 9. Martin, jag skurit upp handleden här. Ambulans och så här. Det var otroligt. Mår du bra? Ja! Orkar du göra en liten trullut? Ja! En låt som handlar om... Det är Stockholm. Jag ser inte dem. Vi kan ju inte ta upp där. Så får du knappast med benen. Ja, men jag ser inte dem. Det är... Oj, jag får ont. Jag får ont i benen. Ja, men du kan gå in nu. Ja. Fan vad bra. 2011 års Guldbagge för bästa film har tilldelats Apflyttning. Som ruinerade värld!